God morgon alla tagsnackers. Titta vem jag har bakom mig. Sissi, kan du vinka lite? Aj, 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 aj. Jag är ute med Sissi och Bella som har sprungit iväg. Där har vi Bella. Vi ska ut och fiska i smete efter. Idag är det gös på Lake Sibo. Nu kör vi. Så alla tagsnackers. Vi är framme. Jag har knallat kanske en kvart 20 minuter. Det var bra mycket varmare än vad jag trodde jag får ta mig. Så jag bara underställ på mig för jag svettas ihjäl. Där kommer Bella. Sissi är ute och lägger ut vipper för att markera upp ungefär vart du ska lägga. Så nu ska jag få i ordning på mina grejer. Spöna är bakom. Nu drar vi storgös. Dags att få på lite krokgrejer. Ska vi se. Jag satt och knöt lite igår. Jag har några mindre krokar. Lite fyror och sen tvåor. Lite krimskrams i den här rigbinnen. Så har jag ett litet fasty touch i de här. Slipper de fastna grejer. Som jag kör den här och bär alla grejer i den här. Så jag slipper krångla bilen. Så vill jag helst undvika krok på spöna. Så fasty touch spöt. Rigbin för krokar. Klockrent. Okej, så första två raderna ute i vipper då. Alltså så fort gick det inte att fixa det sen. Det vi gör är att Sissi går med sin plotter. Med Insta Genesis hon har loggat. Så hon har koll på alla kanter. Och sen går hon med den och kollar vart kartan är. Har med sig sina vipper. Strategiskt heter det på ren svenska. Så ligger de. Så vi vet vart vi ska borra. Och alltså inte sätter den på några ställen som vi inte tror heta. Riktigt viktigt att man inte bara borrar på måfå då. Utan att vi faktiskt lägger mörten och vippen och spöna där vi vill ha dem. Så lite förarbete med att placera ut vart det ska allt. Sen tar vi upp borret och med och spöna och mörten och så riggar vi upp det. Men först vippplacering med hjälp av Insta Genesis och ekolod. Så det blir rätt. Så där. Jag har gjort mina hål. Sissi har gjort sina. Hon är på väg tillbaka. Nu är vi redo att börja rigga mörtar. Vi har kört fyra rader. Utöver djupkanterna. Det känns hett. Jag är lite på Sissi. Hon kan göra den här sjön. Nu är det i med mörtar. Stora som små. Har några som är lite känsliga så vi kanske kan hugga något så gös. Det är ändå stor gös vi vill ha. Vet att det stryker jäder också. Men en riktigt fin praktgös idag vore inte helt fel. Så på att börja rigga mörtar. Nu kör vi. Ja, tack snackers. Där missade ni något. Jag var tvungen att lämna kameran. Jag höll på att rigga sista spöt. Sissi passerade mig för hon har riggat sina. Och när jag lämnade ett av mina spön jag precis hade riggat så var det jävligt livlig. Vippan var sjukt. Jag bara, det kanske händer något där snart. Sissi gick jag vända ryggen mot. Sen skrek hon på ett spöt. Nästan var ner i hålet och vände. Så jag fick springa som en galning. Han fram till hålet. Precis då släpper allt och spöt dyker i hålet. Men jag lyckades fånga spöt när det var så mycket kvar. Jag får upp det i hålet. Och uppkommer jag där på kanske 3 kilo, 2,5, 3 kilo kanske, något sånt. Jag vet inte. Snabbt upp, snabbt ner. Ni mörter på, nu ska jag rigga sista spöter som jag inte hann. Men action direkt innan alla är ute, det gillar vi. Nu springer Sissi. Är det fel? Är du stark grabbar? Åh oh, jäklar. Så jag höll på att berätta om Eda. Jag såg det. Ja, det kommer en uppe. Shit. Nu kommer passet igång. Jäklar. Jäklar stark. Kom in där. Åh, stor gädda du. Den är fin. Den är fin gädda. Den är fin. Den är fin, den är fin. Ska vi... Jag har bara en krok på den här. Ja, och bra. Var sitter krokarna? Där sitter den. Ta andra sidan. Där, ta den. Snyggt! Bra! Jävlar, vilken kluns! Den var inte lång, men tjock hårt. Bra start! Bra start! Oh, vilken koloss! Kul. Den där klagar vi inte på. Riktigt fin alltså. Den ska vara större! Den ska vara större. Okej, då får den lilla simma tillbaka. Jag har tillfälle förmodligen som måste springa hejdå. På. Ja. Så. Schysst gädda. Hejdå! Okej, hörni, falska larm på nummer 2. Men jävla vilken fin jädda Sissi börjar med. Shit. Nu är pulsen uppe. Man har sprungit lite. Jag har fortfarande fått i mitt sista spö. Min start var inte lika bra som Sissis, men hon vet vart skåpet ska stå. Hoppas vi får i den sista spöna och riggar om hennes. Kan börja ta en kaffe kanske. Och sen får det racet dra igång. Men vi är redan igång.
All right. En till liten pike för mig. Jag har haft två i den där storleken. Jag vet inte om det syntes, för jag ställde bara ner kameran på isen. Det kanske inte syntes alls, jag vet inte. Det var inte så mycket filmat här. Sist har jag fått en bra. Vi har haft några vipper som har petat ut. Och annars är det lite slow. Sist jag funderade faktiskt på att flytta. Och så redan nu har jag låtit det vara ungefär 1,5 timmar. Men det är en gamble, testa nya områden. Får se om vi väljer att röra på oss och borra upp nytt och röra oss mer ut på djupare vatten ut mot T12. Hej Bella! Hej! Får jag besök? Hej, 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 hej! Hej, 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 hej! Oj, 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 oj. Nej, så... två fisk för mig. En för Sissi. Hoppas det kommer igång nu. Hoppas det kommer så görs. Det är där vi är ute efter idag. Imorgon blir det lite gädda. Rent siktat på gädda, så då väljer vi ett annat ställe i sjön. Så ja, det är status för tillfället. Där är Sissi och Borup Nyhål. Vi har precis flyttat oss en 500-600 meter kanske. Testa en ny kant lite djupare nu på 11-12 till 11-12 meter. Och ska testa igen solfjäder åt varsitt håll istället. Som sagt, inga gösar med där. Det var lite för dålig action för att Sissi och jag skulle ha tålamod för att stanna kvar där. Så vi är på ett nytt ställe. Klockan är i barnet. Vi har inte ens ätit lunch eller kommit igång med det. Så ut med spön igen. Nytt ställe. Vad har vi förlorat? Kan bara gå bättre. Nu kör vi igen. En liten fyra typ. Ja, jag har satt ut fyra spön. Och jag har fått ut fyra. Ja, bra. Det är bra ratio på nya stället. Yeah. Yeah. Ja. Jag och Bella. Bella, säg hej. Bella! Och pinnen. Bella vill leka med pinnen. Jag vill rigga upp resten av mina spön. Sissi får ju fäll efter fäll efter fäll. Vi har fyra ute var här på nya stället. Så det lovar sig gott. Vi har inte fått upp alla liksom. Så. Snart kanske kan sätta oss ner och dricka lite vatten. Ta en bullens. Kasta lite pinn åt Bella. Men det känns bra där. Det känns riktigt bra. Det är skönt att man gör en... Sissi har pratat om det. Det är skönt att man tar en förflyttning, chansar. Och sen payar off direkt. Det är det man behöver. Så man vet om man är rätt ute. Va? Ska vi kasta lite pinne va? Här. Va? Ja, så... Oj, halkar vi. Bella halkar mig i hålet. Nej, nu. Ner med kameran. Upp med resten av mörten. Och fånga lite pikes. Och förhoppningsvis någon stor jas om vi tur. Schysst. Den där var lite finare då. Kolla masken på ryggen. Den står den så. Han gjorde en pirett liksom. Aj, shit, de verkar stå lite i botten här. Ja. Sissi fiskar ut mig totalt. Totalt. Jag vet inte vad jag ska säga. Hon har två fina i topp. Den där och den andra som var i morse. Och jag ligger på runt 3-4 kilo sträcket. Med lite småttingfiskar. Jävlar vad grym hon är. Ja, det är väl bara att bita ihop. Rulla tummarna, dricka kaffe. Hoppas att min sida, för jag har mina spön typ där ute i en lång rädda. Sissa har den här sidan. Sen någon i mitten. Men ja, en minut med gösdrottningen på hennes egna sjö. Då är det bara gilla läget. Hon har snitsen och inte jag. Jag är tyvärr ingen höjdare på ismeter. Jag är aldrig den som lyckas kamma hem något stort eller någon mängd. Men det är alltid kul. Sitta och snacka. Ha det gött med lite bra vänner. Men nu hoppas jag att de tittar över dit bort till mina spön. Men det är en grym dag. Så vad har jag för reflexer Sissi? Shit. Det var andra idag jag fångade i hålet. Ja, den där var ju extremt snabb. Shit, alltså med vänster handen plockade den nästan. Hur känns den? Nej, den är inte jättebra men den är ju pigga. Ja, kanske risken. Shit alltså, vad tur att det var nära lägret annars hade vi varit döda. Ja. Oj, oj, oj. Ja, nu. Nej, det är en snipist. En stark snipist. Men jävlar vad aggressiv. Nej, ja, kanske ändå inte. Som du kanske.
Ja, nej men gud, den där är ju fin, ja. Titta! Ska vi se, jag kanske kan få loss den. Där är ju... Den ska sitta på jackan, då är man snabb. Och jävlar, vilken tandra. Ja, den där är ju fin. Och den var bättre kondis än jag trodde. Så vi kan byta grepp. Ja. Titta där! Det är jävla bra kondis med maskar på dem. Oh. Andra spöet, jag håller på att sänka det. Vad är det som hände sist? Varför sticker alla mina spöet ner i hålet för? Ja, det var faktiskt lite roligt att se. Jag tänkte om jag hade fått det här på film då. Ja. Vänsterhanden fångar i hålet. Kom den igång. Ja. Oj, oh, ja, enklare sist. Nu börjar jag kontra här. Ja, nu är jag där. Nära lägret. Nu jävlar. Nu jäklar. Hejdå. Hejdå, kom igen då. Jag hade den här ganska högt upp den här, så det drar en snart. Oh. Hejdå! Ja, ah, vad schysst! Vilken tur att det var 10 meter från stolen där jag satt. För det var andra spöet idag som höll på att dyka ner alltså, i hålet. Men jag fattar, det... Du har ju värsta reflexen. Hade du missat handtaget där så hade jag varit borta. Liksom. Då hade den varit rålborta, men jag fattar inte. Det är andra gången vippan hänger upp sig. Ja. Man såg ju hur den vippan dök ner. Jag måste se över min vippa. Ja, du får gå runt och kolla. Jävlar vad sjukt. Vad är oddsen att man lyckas rädda 2 spön på en dag då? Och istället för att de dyker ner i hålet. Nu har reflexen varit med. Jesus. Ah, ja. Ny merch. Kolla över vippan. Och så yes. Kör vi. Yes! Jag har förmodligen tillfälle. Jag hann inte ens gå tillbaka till campet. Jo. Åh, piggen. Har du sett den? Ja, den är typ som den förra. Ja, det var ganska bra huvud på den här. Det är svårt att säga, så det är så de tar upp massa. Oh. Han sitter rätt bra. Kom igen då. Då han sitter en bara. Ja, oh, tror kan jag ta den här. Nej. Kom igen då, kompis. Ja, titta. Ja, vi klagar ju inte på de här i alla fall. Nej. Titta vilka magar, de är så jäkla fina alltså. Vad fin färg. Schysst, ja men nu är det, det är typ 50 i den här sizen. Du ser att den nästan skimrar blått den här. Ja, jag såg det. Den är nästan så här lite pärlemorsfärg. Shit, vilken fin jag då. Och nu är det 50 i den här sizen, du har 2 som är lite större. Mm. Och den här drog inte ner i hålet. Jag var livrädd att vippan skulle peta ner i hålet, men vi släpper tillbaka den här direkt. Den här pigg som tusen. Kom igen. Woo! Nu kommer jag ifatt dig, Sissi. Det är 2 mörtar att rigga också. Hallå, tagsnackers. Klockan har passerat 3. Det är lite kallare. Det är inte ens mycket. Tyvärr missade jag precis en gädda jag fick. Precis när klockan slog över till 3. Jag var på väg bort för att hämta en pinne åt Bella. Och så gick det ett fäll när jag var där bort. Ja, då hade jag kameran från bort. I 90 cm klassen. Närmare 5 kilo, som vi har fått tidigare idag. Men ingen monstrous pike. Eller Gösta, som vi väntar på här. Vart håller Göstovitcharna till? Det är en bra fråga. Jag tror skymningen kan ge lite hugg. Sissi håller med om det också. Så vi kämpar ut sista, tills det mörknar. Får se om det är mer action. Annars har det varit ganska stilla ett tag här. Men vi har 11 upp nu. Jag har 5, Sissi har 6. Så det är inte fiskam. Vi kämpar på. Sådär. Får vi se om vi hoppas vi får någon mer nu. Men nu börjar det komma. Vi såg kvällshugget är inte helt fel. Men det har varit många sådana där idag. Vi är inte, kan inte klaga på sajsen. Kolla på ansiktet på den här sidan. Han lider liksom. Ja, vänta. Jäklar. De är nästan pärlor mot färger. De ser jäkla fina alltså. Jaha. Tagsnackers, innan det börjar skymma för mycket, kör ett litet avslut för idag. Det kanske blir ett fäll, då åker komma fram, men annars blir det sista. Jösten var inte riktigt med idag. Man måste chansa för att kunna komma någonstans, och vi chansade idag. Det blev 13 fiskar upp. Jag fick nyss en precis bredvid vi satt. En glad liten rackare. Riktigt gott, sprut ut lina. Kunde varit större, men det var väl... Ja. 90-sträcket kanske. Sissi har fiskat ut mig idag. Hon vinner med 8-6. Nej.
Hon har 2 eller 3 fiskar med mig i alla fall. Så vi är nöjda, men vi hade väl lite andra förhoppningar imorgon just på det igen. Så det vi gör att vi swishar bort det här och så tittar vi in när spöna har riggat imorgon ute på sjön. Nu gick en din också. Sissi, din också. Båda går. Nu sticker mitt spö. Precis framför. Oj, jävlar vad det går. Dubbel. Dubbel trubbel. Jajamän alltså. Härligt. Tyngd. Kom igen då, Sissi. Ja, jag tar det dubbel. Är jag stor eller? Jag tror det. Jag är svårt att säga, jag är inte van med spöt. Snyggt, Sissi! Nej, den här är nog inte så stor. Ja. Pigg är den i alla fall. Hur är din? Jävlar! Vad det rusar nu. Ohoho! Ja, jag kommer. Shit alltså. Den här är pigg. Oda. Jag klagar inte på den här, Sissi. Shit, det här är fan min bästa, tror jag. Bra, Sissi, nummer 3! Jag kan knappt filma. Här är min. Jag skulle tippa 6 kilo. Precis under 100-sträcket. Schysst, Fyre. Är den bättre? Ja, Sissi har... Nu måste jag skicka ner den här och assistera Sissi, för det är kaos just nu. Jäklar, vilken fin... Ja, jag kommer, jag kommer. Jag ska ha min krokgrej. Jag kommer. Jävlar, kolla. Han har raskat lav till att börja med. Det tar, men det är jag. Men nu... Ja, men du, den där ser bättre ut. Ja, den där ser mycket bättre ut. Jag sitter i kroken. Jag sitter där. Ja, min måste ha varit på 6, alltså. Det är den största jag har fått. Ja, den där är ungefär samma size. Ska jag? Ja, men den får dra lite. Den kommer säkert... Oh, jävlar, du, det här är fint. Den är riktigt fin. Tjock fan då. Ja, jag har den där. Jag ska se vad kroken sitter. Han precis tar en slurk på kaffet då. En slurk på kaffe. Trippelhugg liksom. Ja, det är så här ska vara. Det är så här ska vara. Fingrarna är ändå bit igen. Kom igen. Ja, men sluta slingra dig då. Jag ska vara snäll mot dig, jag lovar. Jag kan ta det. Där, nu har du. Nu är det bra. Ja! Fin kondis. Yes. Yes, yes, nu snackar vi. Vilken start. Vilken start. Och så har vi en till där som vi måste ta hand om alldeles strax. Men du, den här måste vi mäta, tycker den jag. Den där måste vi mäta. Mm. Har vi. Shit, vilken fin Sissi. Jävlar. Du leder igen, toppen. För den där var större än min. Shit. Den där måste ju vara... Jag tror den är 100 i alla fall. Ja, det tror jag också. Vi måste mäta den där. Okej, kompisar. Här är en till 100. Sissi hade en 100 nyss. Jag fäll, Sissi har fäll. Det är 5 fäll på rad, jag kan inte säga hur sjukt det här är. Titta på de här fiskarna. Shit. Nu får den här gå tillbaka. En till 100. Det är helt otroligt. Det är min fjärde då, det här. Ja, inom loppet av någon minut.
sjukaste. Vad fan? Nej. Är det mört som kommer? Ja, där är den. Shit! Jag känner ju, för jag känner på linan. Ja, men det är ganska stor skalle, va? Det är inte stift, det är inte som förra. Det ser jävla grumligt, man ser ju inte. Det här är nog det mest intensiva ismetepasset jag haft i mitt liv. Sissi är på väg på ett nytt fäll. Där. Ja, precis. Jag har inte fått sätta mig ner. Jag har inte druckit en kaffe. Jag har ätit en giffel på vägen med att jag har satt ut mörtar. Annars är det helt sjukt. Jag har dock bränt 4 fisk. Rätt bra. Fått upp tomma krokar. Och det sjuka är att jag har kört tackel med 2 krokar på. Sissi kör en. Hon har mycket, mycket, mycket bättre krokrage än vad jag har. Man börjar fundera, jag måste nog ta och göra nya tackel. Kör med en istället, för det verkar ju vara bättre. Eller så är jag bara allmänt riktigt dålig. Men ja, 2 fisk upp. Ja, den tar lina. Nu är hon en bra fisk där. Så jag kan se den i bakgrunden. Kan vi se henne där? Kanske. Är den bra? Hon säger att den inte är liten, jag vet inte om ni hör den där borta. Den är bättre, då måste jag springa bort igen. Vi ses när jag sitter igång kameran där borta då, hörni, för jag hinner inte ens prata innan det fäller. 102 var den, Cissi. Ja. Shit, vilken schysst. Var inte så jättetjockt den här, som sagt. 102, det är väl kanske tredje 100 plusen idag. Vi är osäkra, för nu har vi inte mätt, men andra garanterade 100 plus. Ja, jag fäller borta. Ja, vi har inte tid. Sjukt. Vi springer på nästa. Vi hinner inte ens ta bilder på dem. Ja. Hej då, Cissi! Jag kommer med den. Okay. Det är lugnt, ta fisken. Alltså, hörni. Fattar ni sjukt det där, eller? Man inte ens hinner fota en jävla 100 plusare för att fälla på nästa ställe. Oj. Sjukaste jag har varit med om, tror jag. Nu måste jag kubba i fatt Cissi då. Kroktången här. Så, ihop med mattan. Så, mattan med på axeln. Cissi tappar en täng. Nu med gamet. Årets motionspass 2017. Fit for summer. Oj. Ja, som jag sa förut där, Cissi fiskar ut mig. Hon har 9 nu. Det här blir hennes 10:e. Jag ligger på fjantiga 2 fisk och 3 missade. Helt sjukt, nu ska vi se om hon får böja. Oj. Nu ligger jag lite rush då, för det där såg lite bättre ut. Stor. Nej. Den ser ut att vara bra böj, men det är svårt att veta på spöna. Alltså, det är ingen liten. Det är ingen liten. Man blir lite bortskämd här. Han är stark. Skämtar du, eller? Oj. Hur många har jag fått nu? Ja, du är uppe, där är din 10:e. Vi är på 2, vet du. Alltså, jag har inte hunnit sitta ner sen du kom ut. Nej, sen du kom ut. Helt sjukt. Du har inte ens hunnit rigga alla spö. Oj, det är fint huvud. Amen. Kan det vara 100 till, eller? Cissi har tappat känslan i fingrarna, så jag tar åt mig ära. Schysst. 97 var Cissi helt bortdomad. Nej, jag är helt färdig. Jag är för springare tiden. Vad är det? 2 tider? Jag klagar inte. Nej. Det är kul. Ja, det är sjukt roligt. Kanske man får ta sin kaffe snart. Ja, ända sedan du tog första kaffeslurken så har jag sprungit. Klunkan så har jag sprungit. Ja. Det är helt sjukt. Du har typ 4-5 spön att rigga. Jag är faktiskt redo för att sätta mig och ta min kaffe. Men du har ju 10 fisk och jag har 2. Ja, hörni, vad ska man säga? I don't know what to say. Galnaste ismetet jag var på i alla fall, det kan jag lugnt säga. Herre Jesus. Sjukaste. Helt sjukt. Nu får jag egentligen sitta ner. Jag ska ta mig en giffel och slur kaffe och titta när Cissi riggar upp. Så kanske jag får fäll. Vi hoppas det.
Jag tror dock inte det. Jag tror Sissi kommer utfiska mig totalt idag. Men det är okej. Det är okej. Åh, en klunk kaffe. Holy shit. Häftigt. Sissi garvar åt mig där borta. Hon har jobb att göra. Jag kan ta termos sen. Riker fint. Nu ska vi se min mugghållare. Tack Albin för att jag fick låna din stol. Du är fan grym. Abbe the king. Albin undersöka upplev på Instagram. Checka in honom. Behöver ni hjälp att upplev någon service eller någonting, hör av er till Albin. He's the man. Han var även schysst att låna ut sin motorbord till mig. Hur fan jävligt fin Albin. Skål på dig, skål på en grym dag. Skål för att det är jag som ska dra i fatt Sissi nu. Jag kom ju nästan i fatt igår. Vi hade 15 fisk upp för vi fick några fäll efter längre kameran i bäckmörker. Det var inga stora fiskar dock, men så vi hade 15 fisk igår. Sissi hade 9 och jag hade 6. Jaha, den där fällde direkt då. Det måste vara mörten. Ja, det här är helt galet. Och nu har Sissi 11 fisk upp, stämmer. Eller 11 tror jag. Jag har 2. Efter det, en timma drygt. Är det fisk igen? En sekund efter att skicka ner den. Ja, det är där. Vänta, då ska vi sitta och dricka kaffe och titta när Sissi drar fisk. Ja. Alltså, det är sjukaste. Jag filmar dig härifrån Sissi, för du klarar dig så bra. Ja, det är du. Jag säger till om det är riktigt stor. Ja, jag har mattan redo och hunden här. Vi kommer, vet du. Tag snackers, vi har börjat packa ihop lite grejer, klockan har passerat 3. Jag har lite dåligt med batteri i kameran, så vi tar nog och avslutar det här. Det har varit en helt magisk dag, vi har passerat 41 fångade gäddor på 2 personer sedan klockan 8 i morse. Helt magiskt. Inga superstora 10 kilos eller vad nu efter som vi faktiskt jagade idag och hade som mål. Men vi har haft en gäng över 100 cm och väldigt många över 90, så... Fantastiskt fina fiskar, fantastiskt roligt fiske. Sissi fick inte, från och med att vi riggade ut klockan 8, så hade inte hon satt sig när klockan var en bra bit över efter 11. Så 3 timmar nonstop. Vi hade vid klockan 12 redan sprungit 1,2 mil. Det säger nog lite om vårt fiske. Tack för att ni tittat. Hoppas ni gillar avsnittet. Glöm inte att följa Cecilia på Instagram. Ni ser hennes länk här. Vi ses i framtiden. Vi ses på mässan, då kommer det att få bli mig och Sissi. Ha det gött.